Pike Hero 2017 presenteras i samarbete med Älvdalens sportfiskeutbildning, Headbanger Lures, Catch with Care, Minn Kota, Hummingbird, Astrid Lindgrens Vimmerby, Westgear, Mercury och Alumacraft. Jag heter Matilda Leijon och det här är Pike Hero 2017. Välkomna ska ni vara till avsnitt 3 av Pike Hero 2017. Nu är det dags för de sista sökarna att träffa juryn och först ut är Edvin som vi känner igen från förra årets tävling. Jag heter Edvin, jag är 13 år gammal, bor i Täby, älskar edfiske. Ja, jag var med i Pike Hero förra året och snubblade på målsnöret, kom topp 6. Och nu är jag tillbaka i år igen för att försöka gå hela vägen. 13-åriga Edvin är alltså tillbaks och mer laddad och bättre förberedd än någonsin. Hur länge har du fiskat gädda, Edvin? Ja, då måste jag faktiskt tänka hur länge jag har fiskat gädda. Jag har fiskat typ seriöst 3 eller 2. Pappa! Hur länge har jag fiskat gädda seriöst? Okej, ja, säg 2 år. Mm. Ja, välkomna in på mitt rum här. Och här ser vi då mina spön här på väggen. Här är jörkspö. Har vi lite grejer också. Här har vi en låda med lite gummi. En av mina favoritfärger är motoroil. Gäddfiske framförallt och fisk i allmänhet är en stor del av mitt liv. Och jag försöker komma ut så ofta jag kan och fiska. Det jag älskar med gäddfiske är, ja, i princip allt, men kanske framför allt fighten. Och det är en väldigt stark och fisk och jag är stor ofta. Ja, jag älskar allt med gäddan. Ja, då har du kommit till helt rätt tävling, Edvin. Nästa deltagare är ännu ett välbekant ansikte från förra året. Vem är det som står bredvid mig här? Mia Bagger. Hur gammal är du, Mia, och vart kommer du ifrån? Jag är 14 år och jag kommer från Enköping. Jag söker igen för att jag känner att jag har utvecklats. Jag har fiskat mycket mer, jag har lärt mig mycket mer. Ja, jag har följt lite på sociala medier och man märker verkligen att du är ute och fiskar skitmycket. Du drar fina fiskar och du har verkligen steppat upp det. Tror du har kommit till den gränsen så gör en skicka vidare dig? Jag tror det. Tja! Hej! Tjena ni! God dag! Hejsan! Mia, du sa att du hade då efter förra Pike Hero gått hem till kammaren och pluggat lite. Vi har en liten sjökarta här, kom igen. Ja. Nu ser vi att det är slutet av... maj. Slutet av maj är det. Vinden ligger på härifrån dit. Mm. Vart kommer du fiska och med vilken typ av drag? Och du får välja ut 3 drag. Och självklart så fiskar man ju lite på olika platser, men du ska välja ditt första val där du tror att fisken befinner sig. Jag skulle nog fiska på kanske 4 meters djup, typ här. Varför den här sidan för? För att det var pålandsvind. Bra! Då skulle jag välja en stor pishad. Mustig jörk. Mm. Och sen skulle jag kanske köra med en typ headbanger med paddeltail. Man behöver lite olika storlek och gång på dem liksom. Ja, jättebra. I mitten av april, 4 grader vattnet. Jag tror inte gäddan har börjat leka än riktigt. Jag tror de inte är inne i lekvikarna riktigt än. Men de har nog gått och ställt sig kanske på branterna utanför lekvikar. Men om vi säger så här nu att du parkerar i kanten på den här viken, säg på 1,5 meter, och det sluttar utåt lite grann. Kan du plocka upp ett bete som skulle passa för den här årstiden och hur skulle du fiska det här betet? Juryn är verkligen stenhård och vänder ut och in på alla möjliga scenarier för att vara säker på att de som går vidare är värdiga Pike Heroes. Det finns inte många biljetter kvar och konkurrensen är hårdare än någonsin. Jag heter Arvid Ruslin. Jag kommer från Södermalm, Katrineholm.
Jag är 11, jag fyller 12 i år och jag började fiska för att jag var först ute och provade och jag blev fast vid gäddhuggen. Det var riktigt hårda hugg och då fastnade man lite för. Det brände till i ryggraden. Att ha kul med kompisarna och få frisk luft istället för att sitta inne med en dator. Jag skulle vilja jobba som proffsfiskare med något stort företag. Helst ha ett eget. Och jag tror det här är en bra utbildning för att kunna bli det. När jag var liten och började fiska, då hade jag ju bara mina närmsta kompisar att lära mig utav. Idag så är det en helt annan grej. För det första så har sportfisket, som har varit någonting som alla gjorde på sommaren, blivit en riktig het sport. Precis som vilken sport som helst. Med sponsorer och vad allt det innebär. Och där har ju sociala medier hjälpt till och håsat det här. Men det jag tycker är kul och det Catch with Care gör, det är att vi kollar på väldigt många bloggar, vad de här unga killarna gör och vi letar alltid efter någonting som är lite extra. En kille som är riktigt passionerad eller tjej, det kan vara ett visst nytt sätt att tänka på hur du planerar ditt fiske och så vidare. Och det finns massor med material där ute och titta efter. Tjena. Tjena. Tjena, tjena. Läget? Det är bra, hur är det själv? Jo, det är bra. Vad heter du då? Jag heter Elias. Elias? Jajamän. Och Elias kommer från? Kommer från västkusten Göteborg. Okej! Alltså, jag började ju fiska för ungefär 5 år sedan och det var min morfar som fick igång mitt fiske. Fast nu är istället jag som liksom får igång honom och komma ut och lära sig och så liksom. Men vad är det som är så kul att fiska gädda då? Ja, huggen och jag bara kommer ut i naturen och fiskar liksom. Jag fick det intresset när jag kollade mycket på YouTube. Läste väldigt mycket i olika fisketidningar och sådär. Vad är det som gör att gäddan är väldigt poppis? Ja, det är väldigt mycket olika. Både huggen, nötandet framförallt, det tycker jag. Om hon håller på att nöta och så här, kan vara flera dagar och inte få ett hugg. Och sen det. Säger det bara bang! Ja, det kommer ju stöta hela kroppen och man bara, nu jäder ska den upp liksom. Så. Yes! Tjena allihopa! Tim Mattiasson här, den 15-åriga sportfiskaren från Småland. Vad är ditt gäddrekord? 8. 8 kilo? Ungefär 8 kilo. Från en insjö eller? Från en insjö. Jag bor precis vid en sjö, Kolsnaren. Och jag försöker fiska där typ varje dag. Det blir typ 5 gånger i veckan. Så. Brudarna? Det blir ju på skoldagarna. Det var bra svar. TV-spel eller fiska? Fiska. Krok genom handen eller ett misslyckat gälgrepp så det sprutar blod på fingrarna? Gälgrepp. Finns det någon bättre artist än Markoolio? Nej. När du senast ljög om hur stor fisk du fått, så var det när du fiskade på ditt hemmavatten? Nej. Vart var du då någonstans? Det var i skärgården. Då ljög du om hur stor fisk du fick. Vad var det du ljög om då? Ja, det var... Jag fick egentligen det var 2 kilo någonting, men jag sa att den vägde 5. Ja, okej. Okay. Ja, men det är ärligt ja, i och för sig. Det är klart man får skarva lite. Ja, om man inte tävlar. Nej. Tävlar man då måste man vara ärlig med. Ja, det är klart. Okej, Mia. Vad skulle det betyda för dig om du gick vidare? Det skulle betyda riktigt mycket. Oj, vad många fantastiska unga fiskare vi har. Alla med stora drömmar och förväntningar. Men det här är ju en tävling. Konkurrensen är ju stenhård. Den är riktigt stenhård. Och det jag saknar lite, det är att du inte har fiskat någonting i skärgården. Du har inte varit runt så på så många olika miljöer. Sen är en sak till, och självklart så kan man få på Big Bandit i en brant på 3-4 meter. Det är ingen snack om saken. Men för mig hade inte det varit första valet när det är väldigt kallt i vattnet. Jag hade kört med ett gummibete, låtit det sjunkit ner lite grann och tagit hem det sakta. Tyvärr, jag måste säga nej den här gången. Hoppas du fortsätter och ligger i och fiskar. Men tyvärr. Tråkigt. Tyvärr. Ja, hej då. Tack.
Hur gick det? Nej, jag kan inte vidare. Du, var det den där dumma trumman igen? Ja, han sa nej. Det var det! En jättestor applåd här och nu. Du har visserligen fått en jäkligt stor fisk, men den fick du ju lite av misstag. Ja. Dock så ska du ju vara stolt över den där fisken, för det är en riktig troféfisk. Nej! Vet du vad jag känner? Det här är ju en tävling med ruskigt hård konkurrens. Jag skulle vilja se dig i lite praktiska övningar. Så därför säger jag ja till att du går vidare till Vimmerby. Mitt svar, först ska jag säga att du tror mer på dig själv, för du kan det här. Så bara spotta i nävarna. Ska du visa de där lirarna att du verkligen kan. Så att jag säger också ja. Visst är kul! Två ja till Mia och hon är vidare till sluteleminationen i Vimmerby. Jag har ju träffat dig så många gånger och du är så frågvis och kommer fram och vill lära dig och snacka. Och det ska bli riktigt kul att få se dig in action. Det känns skitbra. Men jag tycker hon kombinerar bra, va? Hon tog ett gummibete, hon tog ett jerkbait, hon tog headbanger som har en... Alltså även om hon inte hade fiskat med det här betet så visste hon att det där passar till det här fisket. Snyggt. Bra. Snyggt, bra. Jag fick också stå där över den. Du ska med oss till Vimmerby. Du ska gå och få krama mamma och så ska jag krama dig ännu mer sen. Med din självsäkerhet som du har, så skulle jag jättegärna vilja se dig i slutelimineringen. Så jag säger ja. Tack, vad roligt. Ja, självklart. Du är given. Välkommen. Tack. Vi ses i Vimmerby. I can't believe it. Ja, det är bra. Bra, tack så mycket. Jag är faktiskt helt övertygad om att du kommer bli en stark kandidat i den här tävlingen. Så jag säger ja. Jag säger också ja. Jag vill se mer utav dig. Välkommen. Och det jag gillar med dig, det är det att du har en erfarenhet som inte så många har i din ålder. Så att för mig är det ett ja. Okay. Jag tycker att det är väldigt kul att du är revanschsug. Jag tycker att du ska få en chans till att ta hem Pike Hero. Här, ta den här guldbiljetten. Först vill jag höra ett segervrål. Ja då! Nej, kom igen, till. Ja då! Där har vi den, perfekt! Hej, Niklas Hårman heter jag. Jag är arrangör utav SMEDA, Catch with Care Sportfish Master 2017. Vi kommer skriva svensk sportfiskehistoria i år. Vi kommer livesända från finalen den 22 oktober. Där 10 team slåss om titeln och platsen i Fly vs. Jerk 10. Vi kommer ha filmteam ombord på båtarna. Ni kommer få träffa profiler och vi kommer även ha en sportstudio under hela dagen. Likt Vasalopp. Har du fortfarande inte anmält ditt team så gör det på sportfishmaster.se. Under lördagen den 21 oktober så kommer vi förhandsvisa finalen Pike Hero 2017. Och var med och heja fram ditt favoritteam. De behöver er. Vi syns live 22 oktober. Varmt välkomna! Jag heter Wille Malmberg. Jag är 11 år gammal och bor i Stockholm. Det roligaste med fiske tycker jag, det är när man kommer in en tidig morgon, ska ta sina första kast. Det tycker jag är riktigt spännande att bara vänta på hugget. Jag började fiska ungefär vid 5 års åldern. Jag började meta med pappa. Min första mört på meter, då hade jag fastnat för fisket. Nu börjar det bli sent på dagen och det har börjat sina ut på lite människor här. Men vi ska inte glömma, vi har faktiskt Wilhelm Andberg med oss. Hur har du förberett dig för det här, Wilhelm? Jag har inte förberett mig något speciellt. Jag har varit ute och fiskat, men inte något speciellt inte. Tror du att du har vad som krävs för att
ta dig hela vägen? Jag hoppas det. En nackdel, det kan ju vara att jag är bara 11 år. Men jag tror ändå att jag har de erfarenheterna. Och att jag har fått så pass stor fisk som jag har fått. Och att jag fiskar så pass mycket. Så det tror jag att jag har en chans ändå. Här har någon drag. Lite spön. En fiskelåda. Här har min bild på mitt PB. Största gäddan. Det var 7,2 kilo. Riktigt fin fisk. Ja, här går jag. Och jag vet ju också att det är inte från båt du oftast fiskar gädda. Hur brukar du ta dig ut? Både kajak och jag tror det är badbyxor. Inte det är inte badbyxor, men såna byxor som man går in i vatten. Och är du ute själv när du är i kajaken? Nej, det är en tandemkajak, så jag och pappa brukar åka ut med den. Det som är häftigt med kajakfiske är att man är så nära fisken och att man ser fisken väldigt, väldigt, så man kan komma närmare och man ser huggen väldigt bra. Det absolut roligaste fisket, det är när man har nötit, inte riktigt liksom har hänt något, och sen får man det här hugget som man har väntat på. Du har ju haft möjligheten idag att kunna sitta och titta på alla deltagare som har varit här. Har du sett det som en fördel eller en nackdel? Jag vet inte riktigt, det är lite svårt, men ja, jag vet inte. Är du rädd att guldbiljetten är slut kanske? Nej, jag tror att de kanske har sparat något i slutet, men jag hoppas det. Ja, kära tittare, vi ska ta oss hela vägen in till studion där Wilhelm ska få möta juryn. Det finns nu endast 2 guldbiljetter kvar till sluteliminieringen. Så för att Wilhelm ska ha en chans måste han svara rätt på allt och verkligen stå emot juryns prövningar. Läget? Ja, bra. Mark heter jag. Wilhelm. Hej, Wilhelm. Stefan. Wilhelm. Hej Wilhelm, Andreas. Hej. Hur gammal är du? Jag är 11 år. 11 år? Yes. Och bor? I Stockholm. Ja. Vi fiskar vid Sjögården, ja. Norra och södra. Okej. Okay. Också lite i Mälaren. Också... Var du på lite olika ställen och sådär? Ja. Har du fått några gäddor under åren då? Ja, absolut. 7,2 är mitt största då. Så 6,9. Mitt PB när jag var 11 år, mm. Det tror jag var 3,5. Det dröjde ända tills jag hade gjort lumpen. När jag blev alltså, en muckaman, 19 år, då fick jag fisk över 7 kilo. Okej, ja. Okej. Här har vi ett ekolod. Mm. På ena sidan har du vanliga ekolodet, 2D. På andra sidan så har vi något som heter AutoShout Live. Ja. Och vet du vad det är för någonting? Jag tror att det här ser man ju, vad heter det, djupen som att det går på grund. Det är en gissning, men... AutoShout Live är ett väldigt bra hjälpmedel om man är på ställen där det inte finns sjökort. Okay. Man kan alltså göra sitt eget sjökort. Om du är en sjö så kan du alltså spela in sjöns djupkurvor och sådana grejer med det här. Okay, ja. Vilket är ett väldigt bra hjälpmedel. Okay, ja. Det här är någonting som ni kommer få använda för de som går vidare i sluteliminieringen framöver. Vad är det som gör att du tror att du kommer att bli årets Pike Hero? Jag hoppas och tror då kanske att jag har de erfarenheterna som behövs och att jag har det brinnande intresset som man behöver för att bli en Pike Hero. Erfarenheterna som behövs, du är 11 år. Det är... Du verkar vara väldigt ha bra självförtroende. Ja, tack. Ska vi ställa någon mer fråga eller känner vi att vi är klara? Ja, jag kör mina snabba 5 här. Pass på Wilhelm. TV-spel eller fiska? Fiska. Finns det någon bättre artist än Markoolio? Ska jag vara ärlig då eller? Nej, det är upp till, alltså det är frågan hur du liksom känner att det här allting där ska sluta. I så fall är det en bra artist. Ja, tack så mycket. Världens bästa kanske. Okej, ja. Då är det så. 1-0 till Wilhelm om ni frågar mig. Snyggt där. Efter en lång casting har juryn bestämt sig. Ja, alltså konkurrensen är ju stenhård. Vi har haft många som kan väldigt mycket. Så att det är väldigt svårt. Okay. Det har varit svårt idag. Aj, aj, aj. Blir det ingen guldbiljett till Wilhelm? Jättebra! 11 bast. Ja, 11 år. Och det som är häftigt, det är att vi har så många unga
fiskare, både tjejer och killar, i Sverige idag. Alltså det är helt otroligt. Alltså jag blir chockad vad de kan. Ja. Alltså. En av årets vloggare sitter här bredvid mig. Eller säger man kanske vloggare, David? Ja, jag säger vloggare. Hej, jag heter David Lund. Jag kommer från Nyköping och jag brukar fiska i Sörmlands skärgård och i en insjö nere i Småland. Tjena allihopa! Idag ska vi fiska lite gädda, så nu går vi och drar och packar grejerna och ut och fiskar. Och idag ska jag fiska med bland annat det här. Headbanger tail. David? Ja? Sitter du och dricker öl? Nej. Det var lite för rött. Det var ju tur. Ja, det är tur. Det är ju trots allt sunda. Ja. Jag har då hört att du bygger dina egna spön. Varför gör du det? För att jag vill ha en bättre känsla och sen får jag det för ett väldigt bra pris. Ett bra spö för bra pris. Har du någon namn på spöt? Liksom så här, någon coolt namn? Har du något namn i det? Jag tror att det ska heta LL Pike Beast. Vad står LL för då? Larsson Liljeholm. Tror du det kommer komma ut på marknaden kanske? Man vet aldrig. Tjena! Vem är du? Dennis Larsson Liljeholm, en galen gäddfiskare. En galen gäddfiskare också? Dennis den galne. Hur gammal är du, Dennis? Jag är 13 år. Jag har fiskat i princip sedan jag var 5. Och gäddfisket har kommit in för kanske 4 år sedan. Fiskar du gädda? 3-4 gånger i veckan. Tar med grejerna till skolan. De drar ut och fiskar. Har du fiskat på andra vatten också? Ja, jag har fiskat både nere i Blekinge och jag har fiskat uppe i Karlstad. Och jag har fiskat i Mälaren och Hjälmaren, fiskar mycket. Då har du varit runt lite grann. Ja, jag har testat rätt många olika vatten. Ja. Juryn verkar imponerad av Dennis kunskaper, men de har ett litet dilemma. Sen har du realtidslinje. Ja, och vad är det? Det är det som visar vad som händer just nu. Det där är bara gammalt. Bra, tack. Du är en skön snubbe och vi tycker att du har en bra koll på fisket. Det är ju stentufft. Men det är så här att vi kan inte bestämma oss just nu. Inte? Nej. Det är nämligen så här. Att vi börjar närma oss slutet av den här uttagningen. Och det är 2 barn. Ja. Och det är en bara en biljett. Ja. Yes. Alltså, den sista killen här nu. Han måste vara ruggigt bra. Ruggigt bra. För att den här Dennis, han var rapp alltså. Jag gillar honom. Otroligt självsäker. Vi har precis här nere i väntrummet fått beskedet av att det är 2 sökande kvar. Men endast en biljett. Hur går dina tankar just nu? Ja, man är riktigt skakig alltså. Och då är alltså David Lund som är din motståndare, får man väl nästan säga nu. Hur ser du på just den biten? Jo, det är tufft. Han är en riktigt bra fiskare och vi får se. Årets sista kandidat i Pike Hero ska nu få gå in och möta juryn. Vi alla få tappra som sitter kvar här kan ju heja fram David med en varm applåd. Tja! Tja. Vad heter du? Jag heter David. Hej, vi har ett litet dilemma, David. Ja. Det är nämligen så att vi har en biljett kvar till Pike Hero. Och det står mellan dig och en kille som heter Dennis. Ja. Hur känns det att stå här? Det känns lite pirrigt och sen blev det mer konkurrens där jag fick veta att det bara var en kvar. Ja, just det. Precis. Här har vi Davids mamma med oss. Och hur går tankarna hos dig just nu? Jag kan säga att hjärtat är långt utanför bröstkorgen just nu. Det här är hemskt. Men tror ni på David då? Tror ni att han har en chans att ta sig vidare? Jag tror verkligen på David. Han är fantastiskt duktig på fiske och det är hans största intresse. Så att det är klart att jag tror på David. Vi ska gå och se hur det går för Dennis Hejaklack. Och här har vi Dennis pappa. Och hur går tankarna precis just nu hos dig? Supernervöst. Precis, jag är nog minst lika nervös som Dennis här. Varför då? Ja, men det är klart man vill att det ska gå bra för honom. Tror du det här går bra då? Ja, absolut. Vad har Dennis som gör att han kan bli en Pike Hero? Ja, men han har lagt ner otroligt mycket tid på fisket. Det är hans största intresse. Vi håller alla tummarna för grabbarna. Så får vi se vilken av David eller Dennis som kommer ut med en guldbiljett.
David, vad är dina drömmar inom sportfisket? Att få jobba med sportfiske och ja, bli lite mer känd på YouTube och sådär. Jag hoppas att jag har vad som krävs för att bli nästa års Pike Hero. Man kan ju inte ta någonting för givet eftersom det finns så många duktiga fiskare där ute. Om jag skulle vinna Pike Hero, då hade jag blivit jätteglad. Jag hade skrikit rakt ut, I can't believe it, typ. Och så hade jag blivit superglad. Det hade varit bland det roligaste som kunde hända. Men man kan ju verkligen inte ta någonting för givet. Det finns massa duktiga fiskare. Så att det är bara att hoppas på det bästa. Tja, grabbar. Tja. Hallå. Okej, grabbar. Dennis, hur känns det? Riktigt nervöst, men det känns bra. David? Nervöst, men det känns också bra. Det är två duktiga fiskare som står här. Ni har fantastiska kvaliteter båda två. Hur tänker du, Trumma? Ja, vad tufft beslut för mig. Jag tycker ni hade bra koll på det mesta. Dennis, du har lite mer erfarenhet när det gäller att prova olika vatten, känns det som. David, du fixade det här med riggningen och knuten väldigt, väldigt bra. Ja, jag är också imponerad. Verkligen. Det märks att gäddfiske, det är det som gäller för er båda. I don't need the city tonight. I just wanna drive and drive. Ni två har satt oss i en väldigt jobbig situation. För att vi har bara en guldbiljett. Och så att jag vet inte det. Får jag så här. Grabbar, välkomna till Pike Hero 2017. Vad hände inåt, Göran? Vi var lika bra på två, så han rev sönder, han rev isär den till två bitar. Ni ska till Vimmerby, hur känns det här? Jättebra. Skitgrymt, alltså. Får vi höra ett riktigt rungande glädjeskrik från två stycken som ska med oss till sluteliminieringen i Vimmerby? Ja! Ibland blir det helt enkelt inte som planerat. Och nu är det 17 deltagare som får slåss om finalplatserna nere i Vimmerby. Stort grattis till er som har gått vidare och fantastiskt kämpat, även av er som inte gick vidare den här gången. Ni är grymma, ni också. Nästa vecka är det dags för den första rundan i sluteliminieringen, då 17 deltagare ska bli 8. Det ska knytas knutar. Klara, färdiga, gå. Knyt. Skrivas prov. Jag blandade ihop det här pullbait och slider och glider. Där. Fiskas hem ett bete. Och det här klassiska jerkbaitet från USA var det som startade jerkbait-boomen i Sverige. Missa inte det. Glöm inte prenumerera på vår YouTube-kanal. Där kan du finna allt från abborre till lax till marlin. Ja, men du hör själv, det finns massa gott och blandat, så jag är helt säker på att det kommer finnas någonting som passar perfekt för dig. Jag heter Matilda Leijon och det här är Pike Hero 2017. I can't believe it. Ja, det är en sån där slutkläm som jag har haft på några filmer. Ah, okej. Okay. I can't believe it. Ah, vad roligt. Okej. Jag får göra lite smygreklamer också, så kolla gärna in min YouTube, Davids Prat och Fiske, och min blogg med exakt samma namn. Så hoppas vi det här går vägen i Pike Hero. Let's go chasing.